underbara Morrow-flaggan där. Vi är inne i lobbyn. Det kommer alltså bli av Morrow mot Snuffe här på Scorned TV. Är detta för seeding? Nej, men vi har massa fans. Jag höll precis på att jag skulle tweeta här. It's gonna happen, Morrow och Snuffe. Och nu håller Morrow på att backa ur, eller? Nej, jag vet inte. Verkar som att han... Vi ska se. Okej. Vem är denna pyssling? Jag vet inte. It shall be... Lirar om... Ni fixar hotell. Bor du inte i Umeå någonstans? Jag har flyttat ner till Göteborg, så det är... Ja, okej. Har vi något vi kan slänga in som pris i showmatchen här? Jag kan ge en ett schysst pris på dem inne. Okej, okay, go. Ja, så det kommer att hända. Det blev väldigt tyst här och vi sitter då. Det kommer att hända. Vänta på Snuffe helt enkelt här då. Oh, så det kommer hända alltså. Det kommer hända, det händer. Morrow mot Snuffe, wow. Om Snuffe här. Snuffe. Hallå. Snuffe, hallå. Vi väntar helt enkelt på Snuffe, men det kommer att hända. Det kommer att hända, jag lovar. Håller på att kolla här. Det är då kartan vi kommer köra på, som sagt, det är Dreamhack Metropolis där då. Så ja, vi har go ifrån båda spelarna, så vi väntar på start helt enkelt. Det är du som är host, så go. Och där startar vi. Det kommer hända. Morrow mot Snuffe, wow. Game 1 på Metropolis i semifinalen i online kvalitet e-sport SM Umeå. Jajamensan, båda spelarna här är kvalificerade, men på allmän begäran ska vi då säga att... jag har ju inte sett Snuffe någonting, och jag vill ha sett Snuffe, och jag har kollat en hel del på Morrow. Morrow ser ju riktigt stark ut. Inte sett han i en enda Zerg-match, vad jag kan minnas däremot. Mitt minne är bra, men väldigt kort. Det blir lite så. Hur som haver! Kartan laddas. Jag måste dra igång en riktigt så här musik nu för att... Eller ja, en bra låt helt enkelt för att kicka igång mig själva nu. Vi väntar. Jukela säger där, var du ger presentkort på ICA om man... vad är det, om man förlorar? Ja, jag vet inte vad man har för relation till ICA riktigt, men... Såg du inte den posten när han hade lämnat Mousesports? Ja, precis. Best ever. Ja. Men. Vi är inne i gamet i alla fall på Dreamhacks Metropolis, och på den övre delen av kartan så ser vi den blåa sörgen ifrån Team Property. Det är Snuffe. Yes, och nere klockan 6 som röd terranspelare från Apex Esports är väl kvar i. Har vi Morrow. Precis. Och jag har sagt att han spelar kvar där hela kvällen. Så jag hoppas det. Om någon annan vet, så får ni ju gärna informera oss om detta. Ja, precis. Metropolis då, som sagt, det är ju en karta som generellt ska säga en ganska... Som Zerg skulle gilla ganska mycket, i och med att man lätt kan få upp 3 baser, 4-5. Bas 4-5 är inte helt särskilt svåra att få upp. Vi får se om Snuffe kommer att gå för något sånt, eller om han kommer att gå för mer all-in-stil. Snuffe, vad jag vet, är en spelare som inte är så rädd för att gå för en
all in eller cheesy bild också. Och mixa upp med sitt makrospel. Mm. Men ja, jag vet inte. Jag är bara så ja. Pepp att se vad spelarna... vad kommer de hitta på här nu? Du vill bara sitta och titta liksom. Jag vill... Någon annan som vill hoppa in och kasta? Nej, men det kommer bli hur kul som helst att se hur den här bästa tre matchen det kommer att bli helt enkelt. Fin scout här från Snuffe vill jag bara säga. Han ser ingen gås och då väl kan han ju lägga ihop ett och ett, och om inte annat så kommer han ju definitivt att se det här CC:et som Murrow slänger ner helt enkelt. Även lite action här. Oj, drone med CV. Action här. Amen. Vem vinner, vem försvinner? Yes, det ser ut som Snuffe kommer undan där tillfället i alla fall. Ett alternativ som Snuffe har nu är att lägga 3D hatchet snabbt in en pool, men det ser jag att han inte kommer göra. Det hade varit kul att se. Men ja, kommer han kunna överleva med dronen här? Den är ju som instängd nu, så den är ju dödsdömd helt enkelt. Men ja. Ja, någon gång kommer den dö i alla fall. Precis, men... det den gör, den har ju samlat en hel del information där i alla fall. Och information, det är aldrig fel att ha när man möter en sån spelare som Morrow helt enkelt. Nej, han har bra koll på igen. Ses det först och sen Thorax. Jajamensan, vi ser även här Morrow spelar helt blind. Han har ingen aning om vad Snuffe håller på med helt enkelt. Vet inte om han gick tidigt hatch eller någon annan andra konstigheter, men det är en ganska stor karta, så han kan nog räkna med att ja, han gick hatch first helt enkelt. Mm. Och den där gastidingen för Snuffe är intressant skulle jag påstå, för att det där tror jag inte är någonting att mina 100 gas och få speed och spela safe, utan det där det betyder att han vill vara aggressiv, speciellt eftersom man sett precis vad Mara håller på med. Så jag tror det kommer bli åtminstone en roach, ett gäng roaches för att sätta tryck, men ganska troligt också att den kommer gå för en riktig all-in med roaches och bindings. Precis, som vi såg Hobbe göra väldigt effektivt där mot Bobson för att straffa girigt herranspelare helt enkelt. Stark roachling och bindling push helt enkelt. Och Morrow säger här nu att jajamensan, här finns det en expansion, fullt välmående. Har däremot inte sett någon gas helt enkelt. Det var det. Nej, han var inte riktigt med drone riktigt där och tog sin main och kunde se gasen, för det var en ganska viktig del av informationen för Morrow, som går upp på 4-rax innan gas. Det är inte något helt vanligt, utan det här är en ganska säker bild, ska jag säga. Så Morrow kanske förväntar sig att Snuffe kommer gå för en aggressiv bild. Jag skulle också tro att Morrow känner att han är lite starkare än Snuffe i ett makrogame, med att han är mer erfaren av de två, så han känner nog att han kan gå för en lite säker bild här mot Snuffe, men jag kanske har gjort bort mig helt här, för Snuffe tog faktiskt av två från gas och har nu börjat bygga drones, lagt en... Ja, nu har han tre på gasen, lagt en andra gas, så jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Jag väljer att inte uttala mig om Sörg just. Jag vill nog hålla mig på samma nivå där. Jag vill nog hellre avvakta och se tills vi har något konkret information om exakt vad Snuffe kommer att hålla på med här. Men två stycken snabba gas där i alla fall... Han vill ju använda den till någonting uppenbarligen, och svaret kommer ju delvis här, banelings. Så att, ja. 14 links på väg också, så jag skulle lista att den kommer vilja vara aggressiv. Vi ser att Morrow också har gått för en... Han har tagit en CD Marine Kings bok kan man säga, och tar sina gaser vid 6:45 in i gamet. Inte helt vanligt, men 3 CC och 4 Rarax är allt han behöver, verkar det som. Jajamän, som vi såg även där att Morrow scoutade ingen tredje bas där, så han vet ju såklart inte exakt vad som kommer håller på att hända. Han kommer få en queen! Nej, den slipper undan. Och Morrow spelar ju väldigt kaxigt just nu. Han går ut på kartan, och det här förutsätter att Morrows spel ska funka, förutsätter att Snuffe har gått för mycket drones, men har inte gjort som vi ser nu, så... Mycket längs, men ändå fin position därifrån Morrow med ena ryggen fri i alla fall, men det är väldigt mycket längs där helt enkelt. Och ja, de där marinesen gav han ju i princip bort. Ja, nu måste det vara panikmode för Morrow här. Måste lägga bunkras. Jag skulle till och med säga att han kan ha VC Natural. Lägger 4 bunkrar ner vid Natural, skriver sig bunkrar i mainen också. Precis. Det här, nu kommer matchen avgöras. Vi har 15 banelings för Snuffe, och han och bara... Mer på vägen. Mer på vägen. 19, 20 banelings för att försöka basta ner Morrow helt enkelt. Och fler links är på väg. Ser även där hur mycket marines hade han där helt enkelt. Men nu kommer det.
Nu kommer det, så fort de där längtarna kommer fram. Drone, så kommer vi bara vilja rulla in och döda Mara nu. Bunkern är inte öppen! Där går hålen ner! Oj! Bunkern blir precis klara! Men det är för mycket list, det är för mycket bainlist också. För den delen, bunkern är fortfarande uppe. Men, den busten från Snuffe var riktigt stark. Frågan är att, han parerar här och ser till att försöka köra bort Snuffe för tillfället i alla fall, men ser att hela Maros wall är nere, han har en bunker uppe och ingen siege tank, ingen steampack, inga medivacs. Det kommer vara bara marines och civis mot Lings och Banelings. 10 stycken Banelings till är på väg. Snuffen här, han vill kolla hur mycket finns det där, och här kommer Banelingsen in. Kommer de kunna plocka marines? Det finns bara en bunker uppe som är så tidigare där. Han måste få ner bunkern. Nej, han får inte ner bunkern! Riktigt snyggt där av Moro, verkligen lyckas rädda den där bunkern som är så riktigt fint positionerad där också. Fin position på Marines också för den delen, men jag tror Snuffe får gå tillbaka nu helt enkelt och måste nästan inse att jag kommer inte kunna basta mig igenom det här, fast det är så nära. Det där kan ha avgjort matchen där. Jag såg att baracken var, eller bunkern var nere på rött topi och brann i alla fall, så det var riktigt nära att jag fick ner det, men lyckades inte. Och ja, det ser ut som Snuffe kommer vilja gå för runda 3 av basten här, något jag inte riktigt håller med om, för jag tror inte det är så stor chans det kommer funka här, eller? Ja, vi får helt enkelt vänta och se, för här kommer den nämligen, 3:e runda, men han tar sig knappt igenom wallen med sina bainlings där. Tvungen att skicka ut för mycket och han känner att jag kommer inte att gå helt enkelt. Och Murrow tar första kartan mot Snuffe. Det var så nära. Det är hoppigt på den där bunkern, så jag såg inte hur mycket det var, men det kan inte varit mer än 100. Nej, måste ha varit under. Ja, absolut. Det var... Oj. Det är så kul med stakar på så här hög nivå, för det är ju så spännande liksom. Det är ju action hela tiden och...